Hej allihop. När vi nu hyllar Fidel Castros minne så kan vi konstatera att det finns i stort sett inte ett enda svenskt massmedium, ingen enda dagstidning som förmår att nämna Castros namn utan att slänga något glåpord efter honom. Den enda statsledare i Europa, förutom Ryssland och Vitryssland, som har agerat normalt efter Fidel Castros död är Irlands president Michael Higgins, som skickade ett mycket varmt brev till Raúl Castro. Som ni vet så är det minst 52 stater är representerade vid begravningen. Från både Kina och Ryssland så är det absoluta toppar nummer två i hierarkin i båda länderna. Och en hel del andra dignitärer, exempelvis den spanske ex-kungen Juan Carlos den första. Men här hemma i Sverige så haglar alltså glåporden. I varje artikel så måste man tillägga diktatorn Fidel Castro och påminna om att han avskaffade de fria valen, när det är precis tvärtom, att USA såg till under många decennier att hålla Kuba som en koloni. Det här vanemässiga fördömandet av Castro och Kuba, det är ett sätt för småstater som Sverige att visa sitt erkännande av den globala diktatur som USA har utövat i snart 30 år efter Sovjetunionens fall. Det är USA som har tolkningsföreträdet i en mängd frågor. Och enskilda stater har fått sin suveränitet undergrävd genom en massa olika konstruktioner, som till exempel Washington konsensus, som tvingar staterna i stort sett alla länder i världen att sälja ut statsföretag och privatisera nyttigheter som vatten och el. Enligt det amerikanska statsfinansierade Freedom House så finns det bara ett land på västra halvklotet som är ofritt, och det är Kuba. Genom att upprepa sådana påståenden så uttrycker vasallstaterna obruten lojalitet med världshärskaren. Många av de länder som kom ur kolonialt och imperialistiskt förtryck på 60-talet valde ett politiskt system som innebar att enheten från befrielsekampen skulle bevaras. Merparten av Afrika exempelvis kom att styras i former som avvek från västerländsk parlamentarism. Då på 60-talet var det ingen som vågade gapa om att de afrikanska staterna hade infört diktatur, för de hade just avskaffat den koloniala diktaturen. Men nu är det helt okej, och det är påbjudet att kalla alla länder som försöker styra sina angelägenheter på ett annat sätt än den form av västerländska parlamentarism som föreskrivs. De är paria. Det gäller även Kuba, som i praktiken hade varit USA:s koloni sedan spanska-amerikanska kriget 1898. Det fanns något som hette platt-tillägget, Platt Amendment, som gav USA rätt att tillsätta regering på Kuba. Det återkallades visserligen 1934, men USA behöll i praktiken sitt inflytande. Sedan 1902 har USA haft en militärbas på Kuba, Guantanamo, enligt ett fördrag som påtvingades Kuba, men som inte går att häva enligt gällande folkrätt. Kuba valde naturligt nog ett system som lämnade så lite öppningar som möjligt för manipulationer utifrån. Castro hade ju själv varit presidentkandidat 1952. Ett val som USA helt sonika inställde. Därför valde Kuba att utesluta politiska partier ur valprocessen. Istället har man personval enligt ett visst, men helt som jag kan se det, demokratiskt system. Sedan 1992 tillåter man politiska partier på Kuba, och det finns en hel drös av dem. Men man har valt att behålla det här systemet med personval,
där alla som är över 16 år inte är mentalsjuka och inte har förklarats förlustiga sina politiska rättigheter kan utses till kandidater på lokala nomineringsmöten som är öppna för alla. När Kuba och USA i fjol återupprättade diplomatiska förbindelser efter mer än 50 år så passade Kuba på att släppa alla de 53 fångar som USA hade kallat för politiska och som USA hade begärt fria. Finns det några politiska fångar i Kuba idag? Så kan vi vara säkra på att de i alla fall har sämre utsikter till rättvis behandling än de politiska fångar som USA håller i Guantanamo-basen och som man trots Obamas löften för 8 år sedan ännu inte har släppt. Kuba må vara ett fattigt land. Det har drabbats av 2 hårda slag som antagligen hade tagit knäcken på de flesta länder. USAs handelsblockad motsvarar ett produktionsbortfall på 20 år. Dessutom efter Sovjets sammanbrott så förlorade landet 85% av sin utrikeshandel och utländska investeringar i samma storleksordning. Bruttonationalprodukten föll med 35%. Ändå reste sig Kuba och ekonomin är långt bättre än i många andra latinamerikanska länder. Om vi använder UNDP:s FN:s utvecklingsprogram. Deras välfärdsindex så är det bara 4 länder i Latinamerika där man har det bättre än på Kuba. Man lever bättre på Kuba än i alla de länder i Europa som köar för att komma med i EU. 85% av människorna äger sina hem. Och de som måste betala hyra, de betalar högst 4% av inkomsten. Med fri utbildning, hälso- och sjukvård så har landet blivit en stor exportör av välfärd till övriga Latinamerika. Tillsammans med Chavez i Venezuela startade Kuba Operation Miracle som kunnat ge 3 miljoner latinamerikaner kostnadsfria ögonoperationer. När Ebola-epidemin härjade i Västafrika i fjol var det land som skickade flest läkare Storbritannien. Men det land som skickade näst flest var Kuba. USA skickade militär. Efter den blodiga statskuppen i Ukraina behöver vi inte tvivla på att USA är berett att med alla medel stötta folkmakten på Kuba. Man satsar 5 miljarder dollar på att göra om Ukraina till det vi idag. För varje antiimperialistisk sinnad människa så är det en plikt att fördöma de här kraven utifrån på en politisk omvandling av Kuba. Om kubanerna ska ha partilösa personval, tvåpartival eller 20-partival är uteslutande kubanernas sak. När USA kräver vad de menar med fria val så är det bara ett sätt att försöka få in den stålskodda foten i dörrspringan. USA, ett land som har utfört minst 29 öppna militärinterventioner i Latinamerika och otaliga synliga och osynliga kupper, har mist all trovärdighet, all rätt att undervisa Kuba i demokrati. Inget annat land har fräckheten att med så långt syndaregister som USA föreskriva andra tidigare förslavade länder hur de ska leva. Castros vrede mot den stora grannen flammade in i det sista. När Obama kom till Kuba och hans viktigaste budskap till kubanerna var att tillsammans glömma det förflutna, skrev Fidel. Jag antar att vi alla var i riskzonen för en hjärtattack efter att ha hört dessa ord från USA:s president. Efter en hänsynslös blockad som har varat nästan 60 år och alla som dött under legosoldaters attacker mot kubanska fartyg och hamnar, ett flygplan fullt med passagerare som sprängdes i luften, legoinvasioner och massor av våldshandlingar. Ingen ska hysa illusioner om att folket i detta värdiga och osjälviska land kommer att avstå äran, rättigheterna eller den andliga rikedom de har fått med utvecklingen av utbildning, vetenskap och kultur. Och jag varnar, fortsatte Castro,
att vi är kapabla att producera all den mat och materiella rikedom vi vill ha med folkets ansträngningar och intelligens. Vi behöver inte några gåvor från imperiet. Våra ansträngningar kommer att vara lagliga och fredliga. För sådant är vårt åtagande för fred och broderskap bland alla människor som lever på denna planet. Historien kommer att rentvå mig, sa Fidel. Skallet på Fidel kommer att fortsätta. Men nog har det redan passerat sitt bäst före datum. Och bidrar väl numera bara till att bygga upp folkens minne av en av vår tids stora frihetshjältar. Imperialisterna bidar ingen tid. Var beredd på nya provokationer. Låt oss för varje glåpord i media upplysa någon ny vän eller kamrat om Kubas och Fidel Castros exempel och stärka arbetet mot de imperialistiska krigen. Tack ska ni ha.